Jag vill skriva en bok om mig själv och mitt liv så som jag upplevt det. Sen kan ju andra ha andra upplevelser, men och lämna efter mig, för nu börjar man närma sig 60. Och friidrottsstjärnan Linda Haglund är död. Hon dog i lördags på Södersjukhuset i Stockholm. Det skriver Dagens Nyheter. Känner jag att få berätta min story och hur jag har varit och vem jag är så. Det var i måndags som Linda Haglund tvingades åka ambulans till sjukhuset. Hon hade haft smärtor i ryggen under en längre tid. Hon har gått till behandling på ryggont och sånt där kan man säga. Och, ja, hon har försökt, som hon brukar göra, träna och hålla igång ryggen. Eftersom hon har haft lång idrottskarriär så får man ju skador efter det. Så att det är inte mer än så. Sen på måndagen alltså, så blev hon allmäntillståndet så dåligt, riktigt, riktigt dåligt, att hon klarade inte knäppt att komma upp. Och då ringde hon ambulansen och så åkte hon in och sen hamnade hon på intensiven omedelbart. Och där blev hon liggande tills hon avled helt enkelt. De hittade då alltså helt enkelt cancer och så hittade en massa metastaser. Så det är det det handlar om, och kroppen kollapsade till slut. Hon kan inte hålla igång syresättning på lungor och hjärta och sånt där. Hon var en av Sveriges mest folkkära idrottare och har bland annat vunnit 7 SM-guld på 100 meter och 5 guld på 200 meter. Hon var väldigt noga med att tjejerna kom fram och visade sig på alla möjliga sätt. Hon var ganska tuff i sin, så att säga, gentemot att kvinnliga idrottare var lika mycket värda som manliga idrottare. Det är många som glömmer det. Ja. Ja, och att hon var väldigt stor som tjej. Alltså, menar, ja. Det hade varit fantastiskt, men jag fick min resa och jag var den första moderna idrottskvinnan, och det tycker jag räcker nog för mig, så att jag hade min tid. Linda Haglund blev 59 år gammal.